Ja, nå jeg gått litt ut av syskolen. Nå skal vi se om jeg får filmet det her litt. Det jo søndag, deilig vær. Vi har jo kan sitte og sy og hygge oss og bare holde på. Og nå venter jeg bitt litt grann til det flere som kommer på, fordi så kan jeg gå inn og så kan jeg vise litt grann hva vi holder på med. Fordi det har det. Er dere der? Er alle sammen der? Jeg hadde litt problemer med internettet, men vi ser om vi får det til å fungere. Som sagt, så vi i full sving på syskolen i dag, Helen og Ingrid og jeg. Og vi syr, og jeg har så innmari lyst til å vise hva vi holder på og så sy. Så la oss gå inn. Nå skal vi se. Jeg går inn den veien her, så kan det jo være at jeg snur kamera nå. Yay! Sånn ser det ut. Hallo! Hallo, hallo! Her sitter det to veldig kreative damer som sitter og syr. Og Ingrid sitter nærmest her. Ingrid, har du lyst til å fortelle hva du holder på å sy? Ja, jeg holder på å sy bombag. Ja, bombag, tror jeg. Ja, den som vi kjøpte mønster til i går. Og du i full sving nå. Ja, nå så syr jeg fast litt verd. Ja. De ulike delene. Ja. Jeg prøver også. Jeg ser om jeg kan se litt hva du gjør her nå. Det mange som ser. Så du har gått i gang med å sy. Det det vatt eller vadd. Og det masse. Det glidelås eller blikkslås. Dragkjede eller hva du sier. Ja. Ja. Og så det blikksløs ficka på fodret. Ja, så det en lomme som du kan ta også lukke med en glidelås inne i bambaggen. Kult, veldig fint. Og det stoffet eller tyget, det var... Jeg skal bare se. Ja. Åh, det beste at jeg skal jo sy den samme veske, så vi får samme veske. Mm. Så går jeg litt over til Helen her. Hun holder også på med noe kanonspennende. Ja, det skal bli et prosjekt som vi skal ha kurs på faktisk om en måned, jeg og Ingrid. En kviltkurs der vi skal jobbe med ulike kviltteknikker, frihandskviltning. Vi skal jobbe på Q-serien med longarm-maskinerne. Vi skal teste på rollerwork, BSR. Og litt diverse olika sånne her mønster da. Ja. Og sen det jo viktigt tycker vi at det blir någonting utav alla de här övningarna, så det här ska bli en enkel huv till symaskinen. Ja, så det ska bli en hette eller ett överdrag till. Ja. Ja. De får ju välja lite olika storlekar sen då. Oh. Den här är väl till en lite mindre maskin då än just denna, men ja, för vilken maskin du sitter på? Jag sitter med en 790 plus. Ja. Men den här modellen jag gör passar kanske lite bättre till 5-serien och ja. Precis. Så får de välja då lite. Ja, så kan man välja så det passar till. Men kan du visa lite vilka tekniker du har? Ja, på den här just nu så har jag ju jobbat mest med BSR-funktionen och då har jag ju utnyttjat lite grann mönstret i tygerna och övat mig på att följa i de olika figurerna här. Mm. Det är inte helt lätt ibland. Man får vara väldigt koncentrerad. Sen har jag gjort lite så här frihands. Och det här är ju lite blandning mellan feathers och paisley-mönster kan man säga. Som är väldigt trevlig. Man kan göra den ganska liten om man vill. Eller så kan man jobba med stora mönster på större projekt då. Ja. Sen har jag utnyttjat alltså att vi har ju bra matning och övermatar och sånt där. Och då har jag bara jobbat med raka linjer där jag har låtit maskinen mata på då. Ja. Alternativet är ju att man kan välja att jobba med rollerwork, alltså med linjaler när man vill jobba med mer geometriska former. Men där har du bara brukt vanlig symaskin? Ja, det är en vanlig symaskin då. Så det är bara att jag håller ett jämnt avstånd här mellan sömmarna då. Jag testade däremot att sy de här sömmarna baklänges.
låsa backen. Ja. Det är ju lite käckt om man har ett stort projekt där man inte kan vända hela täcket varje gång. Ja. Då kan man välja att sy framåt och sen istället då sy bakåt. Så här. Då kan täcket vara liksom still hela tiden. Ja, så selv om friarmen är bra lång, mm, så är det allikevel någon gånger en begränsning. Ja, vid större projekt. Ja. Och då finns det ju det här checka att vi kan, om jag går in på vanlig raksöm här nu, så kan man ju gå in på information. Och där finns det en backfunktion som jag kan låsa så att den matar då bara bakåt. Det syns ju direkt i fönstret där då. Ja. Och där kanske man glömmer bort lite grann ibland. Så den kan man ju testa när det blir lite knökigt i maskinen så då. Ja. Och sen lite pebbles här och lite vanliga stipplingsstygn och så här. Och det är ju lite valfritt. Ja, och nu vet jag ju att säkert någon kommer att tänka, åh så bra att få en kurs i det här. Är det plats på kursen eller hur den är det? Den här kursen har ju blivit full. Vi är jätteglada för det. Och vi har ju försökt nu begränsa antalet lite på grund av corona. Så att, men det är klart, finns det intresse så kan ju vi köra den kursen igen vid ett annat tillfälle. Ja. Då. Så att man kan naturligtvis anmäla intresse så kan vi ju kanske hitta ett nytt datum längre fram i höst eller till våren igen. Ja. Sen då. Och var är det man ska resa? Man ska resa till Sverige. Till Lidköping. Ja. Där vi har en kurslokal som vi får plats i. Och där det också finns en Q24. Och det kommer finnas en Q20 då. Ja. Så har man inte provat de maskinerna så har man alltså möjlighet under kursen att få någon timme eller ett par timmar och testa de maskinerna då. Så spännande. Tack. Ja, så tror jag att då vänder jag kamera. Ja, det var tillbaka till mig. Och som du skönner så föregår det ju otroligt mycket spännande här nu. Vi har ju allerede sydd, ska vi se här nu, kom lite på en snei här, se om vi kan få rätta det upp. Vi syr ju otroligt många olika ting. Igår blev det sydd en del kläder. Den du ser bak mig är den blusen eller toppen som Ingrid hade på och som hon har sydd. Det är ett line-to-line-mönster, B1248. Blev väldigt kul. Hon har sydd i fast stoff och det är lite sån jeansstoff. Så den är lite figursydd men med väldigt morsomme ärmer, sån lite ballongärmer. Jag ska definitivt sy den. Jag har allerede sydd den som en slags träningsoverdel i väldigt stretchy stoff. Men jag ska pröva att sy den här. Helen, hon hade ju på en kjole som hon har sydd. Och det är ett äldre burdamönster och vi husker inte helt vilket blad eller något. Men det kan vara, hvis det är någon som är intresserad så kan vi se om vi finner det. Hun sydde, så jag har lagt ut på Instagram, jag la väl ut på Facebook också, men då hade jag har som sagt bara Ingrids, för den är sydd efter det nya bud eller line to line mönstret. Så tänkte jag att jag kunde visa lite grann vad jag håller på med nu. Jag håller på och syr i detta läckra stoffet. Ingrid har ju en butik i Vimmerby. Hon har ju väldigt många fina stoffer, så detta viskosestoffet, superläckert, ska jag sy en av de enkla kjolarna som jag har sytt med bara raglanärmer och lite rynk som är utgångspunkt i detta mönstret. Nu har ju Line to Line kommit med ett mönster hvor det är faktiskt sydd som en hel kjole med disse volangene eller kappene. Och jag har då testat lite grann här nu. Jag ska igång med sy kappene och då har jag testat så att jag, hvis du ser här nu så ser du hur mycket rynk jag ska ha så ska jag sy det. Yay! Det blir innmari fint tror jag. Men vi sydde nog mer igår och då tänker jag tar en tur, ska vi se, over till, för här har jag hängt det upp, hvis du ser här så.
så er det til helt ytterst til venstre, så er det, eller blir det venstre, nå er det litt speilvend for meg, men i hvert fall den som henger helt ut i kanten her, det med internettet her nå, jeg håper at vi klarer oss å være fælt her, vi ser. Men det jeg tenkte jeg vil vise, den sorte der, Line to Lines mønster B1230, som er en veldig enkel raglan genser. Og så er det den som skal bli min kjole her nå. Og så har Ingrid, hun har sydd en annen Line to Line, som heter B1236, og den ser sånn ut. Veldig, veldig enkel og fin modell. Så det er den som du ser her nå. Vi ser, kanskje. Det er vanskelig å ta speilben. Men ja, så det er det. Det er så langt. Og så har vi jo fortsatt, men tiden går jo fort da, dere. Altså, vi har det jo veldig hyggelig, og så vi får se hvor mye vi når. Og håper jeg at internett har vært sånn rimelig greit, men jeg så det at jeg har hoppet ut noen ganger, så vi får se hvordan det blir når den uploades. Eller så får vi jo, hvis du har noen spørsmål, at noe var uklart, så skriver du bare, så skal jeg nok svare. Ja, det var så langt som vi har nådd i dag. Så jeg skal kaste meg over dette, fordi jeg gleder meg så mye til å få den kjolen ferdig, for den tror jeg blir så fin. Og jeg har også noe annet stoff som ligger og venter. Ja, med det ønsker jeg deg en riktig, riktig god søndag. Håper du får gjort noe kreativt, og så ses vi jo plutselig igjen. Hei!